Det är en tjej som hon var här tidigare och hon, jag tror hon var drogad för tjejer liksom. Men hur var hon då? Nej, hon var påten. Ja. Vi vet ju inte om vi förutsätter att något sånt har hänt, för det känns inte som hon har tagit det själv. De har tydligen varit på baksidan här hela tiden, så hon är kvar där bak. Så om ni vill ta en kik om det. Ja, ja, får ni göra till slut vad ni tycker ni ska göra med. Jag går på toppen. När ordningsvakt berättar att en tjej har blivit drogad så tänker jag att det är någon kille som har stoppat i ett piller i hennes glas och ska försöka få med henne och i förlängningen kanske att det ska bli någon våldtäkt av det. Och då finns ju den här killen någonstans inne på krogen där och kanske gör fler försök och eventuellt få med sig någon. Så att då vill man ju hemskt gärna få sina element och kanske kunna gripa den här personen. Vad är det som är annorlunda? Den här tjejen är väldigt ångestfylld och hon mår ganska dåligt. Men ganska snart tycker jag nog ändå att det känns inte som att det handlar om droger, utan hon verkar mera ordentligt full. Vi kör ner, vi åker ner till akuten. Ska du ha en följa med eller ska du... Varför jag tror att det inte handlar om droger, det är erfarenhet. Man har haft en och annan att göra med när det gäller fylla och även droger. Så att man har börjat lära sig olika tecken på hur man ter sig då. Ja, det är inte så lång tid. Det som jag som polis kan göra i det här läget är att hjälpa henne till sjukhus och få vård. Och även om det skulle vara så att det är droger det handlar om, så måste vi upprätta en anmälan på en okänd gärningsman som har drogat den här personen. Då. Vi kommer att möta dig sen. Jag hoppas att det går bra för den här tjejen. Alla kan ju dricka ett glas för mycket kanske. Och en del, i det här fallet var hon ganska ung, runt 20 år. Då kanske man inte riktigt har koll på hur mycket man kan dricka innan det slår över.